kommer enstekning från andra sidan. Så är det. One in B and one.
kill. Jag ska med hjälp eller här, men det går inte så bra. Jag fick ingen. Nej, jag fick varför jag var suppress i medan. Jag fick ingen medalj, ännu så fick jag 48. Lull. Ja, det är sjukt. Jag var bara en suppress i medan typ, eller? Yeah, going pretty good that round. Got the message now. Why? He asked me.